Jag igen att om ni vill spela Propulsion, Wild Honey eller Call Me Keeper så går de tre i samma stall. Just det. Och då får man ett odds och det finns på ATG.se. Det är bara Lionel som går utanför dem med ett eget odds. Patrik, det ska vara ungefär 5 minuter kvar till start. Så du får ta över nu och guida oss. Du är våra ögon nere på kolstybben. Ja, så är det. Och provstarterna, de är igång så smått i alla fall inför loppet här. Här har vi nummer 11, Hakim du Cap Vert till exempel, tillsammans med Frank Anno. Precis som Tony noterade det nere tidigare så var det Anna Mix, nummer 9 och nummer 8, Princess Griff, som valde att lämna banan här. Och det är ju framförallt för att hålla hästarna lugna naturligtvis. Här en mycket spännande häst, nummer 6, Lionel, som har sett fin ut här inför tävlingarna idag. Känner igen kusken. Mathieu Abrivar i mörkblått och en gul hästsko på magen, nummer 6, Lionel. Den som har gjort den mest anmärkningsvärda värmningen idag, det är nummer 13, Volti Körde Myrt, som testades i väg. Det hade en bra bit under 10 i alla fall i 300-400 meter här på kolstuben, och det såg ruggigt bra ut. Då har vi också Anna Mix i bild framifrån. Anna Mix som ju också stiftar bekantskap med Mathieu Mottier, ny kusk på Anna Mix alltså. Och han har ju utan tvekan en tuff uppgift när det gäller startmomentet för Anna Mix. Hon är ju otroligt kapabel, men som sagt, det är just humöret, starten, som är ett litet aber för Anna Mix. Som ju vid sin senaste start på Vincennes i Prix de Bretagne visade det. Då blev galopp i starten, men trots det så var hon ju fantastisk i upphämtningen, nummer 9, Anna Mix. I övrigt då, ja, här har ni till exempel 18 Timo K som testas iväg. Johnny Takte kör sitt första, Prix d'Amérique, 14 och Oasis B också som laddas iväg. Och det är bra tryck i provstarterna. Då ska vi också se om vi kan få se någonting från den här stora favoriten, den franske travkejsaren för dagen, Bold Eagle, som jagar sin andra raka triumf i Prix d'Amérique. Var ju bara ute och värmde väldigt lugnt här tidigare idag på kolstubben. Har också tagits lugnt här på banan om man inte har gjort någon tuffare provstart nere på den bortre långsidan. Det är svårt att upptäcka härifrån om det inte ligger några kameror då på Bold Eagle. Just nu 2:40, nedräkningen igång innan man ska ut på tarmen då för att starta Prix d'Amérique 2017. Jag kan säga det till er också, Daniel Redéns hästar. Tre utav dem tävlar ju Daniels bruna och svarta färger. Ni hittar Pierre Ferkryss bakom Call Me Keeper i en svart hjälm. Örjan Kihlström har röd huva på sig bakom Propulsion. Och det är vit huva som gäller på Wild Honey och Gabriel Gelormini. Så har ni koll på det också. Om en liten stund, Prix d'Amérique. Är det grym stämning här nu i Paris på Vincennes inför starten här. Jag står här med Stefan P. Pettersson, Oasis B's tränare. Bra tryck i steget, säger Patrik som precis har sett en provstart. Ja, han kändes jätterapp och är lite extra laddad idag. Det ska han göra efter förra loppet och 2 veckor sedan. Och sen har vi ju vässat lite emellan, så vi är jättenöjda med honom hittills. Daniel Redén, han har gått och gömt sig på toaletten, säger han. Men du tar några steg tillbaka, det räcker. Ja, jag vet inte var jag hamnar. Jag går bara omkring efter och ser hur det känns. Men det har varit en bra dag för mig. Jag har mått bra till för en 20 minuter sedan sådär. Så att, jag har passat på att njutit fram till då i alla fall. Fortsätt njut. Lycka till. Tack så mycket. Stefan P. Pettersson som gjort en enorm resa med sin Oasis B 3 i Prix d'Amérique i fjol. Alltså. Där får vi också en liten skymt av lilla Wild Honey. Samtidigt som de flesta kameravinklarna är på den här hästen. Bold Eagle tillsammans med Franck Nivard. Sébastien Garateau tränar hästen. Han är tung favorit i årets upplaga av Prix d'Amérique. Det som händer nu, ni som inte sett Prix d'Amérique förut, är att hästarna samlas i en liten folla där man ska försöka hitta rätt position för att komma i sin position som man vill ha ut på banan, få en bra start, komma långt fram gärna i sådant, och sen är loppet igång. Vi väntar med spänning på Prix d'Amérique 2017. Faller han för trycket? Bold Eagle.
har vi alldeles strax hästarna på väg in i den startfolla som fungerar som en tarm ungefär ut på den stora banan här på Vincennes. Distansen i Prix d'Amérique 2017. Den mäter 2700 meter, cirka 4,2 miljoner kronor väntar vinnaren. Det kan också uppfattas väldigt rörigt här, och det är små marginaler här i startmomentet. Prix d'Amérique också, som emellanåt har drabbats av en del omstarter. Nu ska vi hoppas att vi kommer iväg i den första. Vi ser Björn Goop i blåsvart dress till exempel med Timo K. 18 mitt i banan, näst längst ut till vänster. Positionen är trea från vänster för den stora favoriten Bold Eagle. Tillsammans med Frank Nivard så får vi blåsa om det där första startförsöket. Och så kommer man in då igen för att inta sina positioner. Bold Eagle tillsammans med Frank Nivard in igen då. Och det är ofta i den här andra starten som hästarna kan ha en tendens att hetsa upp sig. Här ser vi också Anna Mix som har det problematiskt, eller rättare sagt Mathieu Mottier. Det här är ju det som är orosmomentet för Anna Mix, som inte alls gillar det här momentet. Hon har ju varit hemma i Sverige för att jag slippa det här överhuvudtaget. Sofie Aronsson har ju fått ladda upp henne i lugn och ro, och som ni ser så är det hennes humör, hennes vilja just nu. Anna Mix som inte är samarbetsvillig tillsammans med Mathieu Mottier som har problem. Och säger, vad ska jag göra för någonting? Hon vill ju inte fram här nu, Anna Mix, och vara med i det här andra försöket. Så ser jag också om jag kan uppfatta vem som orsakade den här omstarten. Inte alldeles enkelt, det är det bruset och sorlet här på Vincennes. Det är i alla fall så att har man orsakat en omstart så får man inte ta en ledande position i det andra försöket, för då blir man diskvalificerad. Då måste man söka ryggar i det andra startförsöket. Och som ni ser så har kameran här på Vincennes i Paris fäst på Anna Mix. När vi ska göra ett andra försök att få iväg Prix d'Amérique 2017. Örjan Kihlström, röd mössa, bakom nummer 4 Propulsion. Call Me Keeper, en av Daniel Rydéns hästar. Pierre Ferkryss i svart luva. Och Wild Honey nummer 12. Tillsammans med Gabriel Geronimi kör i en vit hjälm. Vi har ju också Kristoffer Eriksson i svart dress, bakom med Treasure Kronos. Johnny Takte kör i vit dress, nummer 14 Oasis B. Och den stora favoriten i röd dress, gul hjälm, nummer 17, Bold Eagle tillsammans med Frank Nivard. Nu gör vi ett andra försök och det är problematiskt längre in. Vi ser att Anna Mix är långt ifrån starten just nu. Och det verkar väl som att vi får ta om det där också. Vi gör ytterligare ett försök. Anna Mix kvar inne på tarmen. Vill inte vara med. Och det är klart att det är det här som kretsen kring Anna Mix har oroat sig för. Vi ser också att Wild Honey långt, långt nere där i bild har stressat upp sig en aning efter det här strulet också här på Vincennes. Ska göra ytterligare ett försök. Och Anna Mix, ja, hon har bestämt sig, verkar det som, tyvärr. Och kommer hon iväg överhuvudtaget eller kommer att starta så kommer hon tappa alldeles för mycket. Men nu verkar det som att man tar av Anna Mix ifrån banan faktiskt. Och då har man tagit ur Anna Mix ur loppet för att få iväg Prix d'Amérique. Tråkigt för kretsen kring henne naturligtvis. Då ska vi se om vi kommer iväg i Prix d'Amérique 2017. Det börjar bra. Thiago de Tani tappar mycket. Klockren start ifrån nummer 14 Oasis B. Galopp för Hakim de Capvert. Galopp också för nummer 10 Bird Parker. Samtidigt som vi har favoriten nummer 17 Bold Eagle. Mitt i fältet just nu röd kusk Frank Nivard. Samtidigt också som Princess Griff öppnar bra. Nummer 8 som tar hand om ledningen följt av 14 och Aces B. Björn Goop vill vara med där framme också. Direkt med nummer 18 Timo K är framme som etta i andra spår. Där bakom följer Univers de Pan nummer 15. Tvåa i andra spår just nu, samtidigt som 10-årige Timo K är på väg att forceras mot täten. Längre ner finns en tvåa i andra spår. Alldeles strax nummer 3 Call Me Keeper, trea i andra spår, nummer 5 Belina Chosselin, följt av nummer 13 Volti Kördemyrt, och så kör också nummer 15
Univers de Pan rundar Timo K. Här på upploppsrakan i nedförsbacken så har vi ny ledare nummer 15, Univers de Pan, som har snett på utsidan nummer 18, Timo K. Sedan följer nummer 8, Princess Griff, just nu i rygg på ledaren. Där bakom 14 och Oasis B, trea på innerspår för Johnny Takter. Följde där bakom av nummer 7, Booster Winner. Två i andra spår, 3 Call Me Keeper. Följt av Melina Chosselin, Timo K är på väg mot täten. Vi har längre ner också nummer 13, Volti Kördemyr till gult och rött. Där bakom i röd dress just nu, 4 i andra spår. Nummer 17, Bold Eagle, som följs av nummer 6, Lionel, som är längre ner i andra spår. Samtidigt som det är diskussion där framme också, Björn Goop med Timo K, som tar emot Call Me Keeper, som är där bakom som tvåa. Björn Goop etta just nu med Timo K, följde bakom av Call Me Keeper och Pierre Färkryss, framme som trea i andra spår. Där finns fjolårsvinnaren Bold Eagle med Frank Nivard. Då man längst nere här på Vincennes, nere i svängen, ska strax upp i den tuffa uppförsbacken här på Vincennes. Där framme så har man kört i 12 fart i 1200 meter med Timo K i täten. Bold Eagle sitter väl kvar, just det, han sitter kvar bakom Volti Kördemyr i nuläget när vi har avancemang ifrån nummer 4 Propulsion. Han är just nu fastlåst, kejsaren. 13, Volti Kördemyr på gång tillsammans med 4 Propulsion där bakom i släptåg. Där Propulsion, Kihlström, serverar honom ett perfekt lopp. Timo K är framme fortfarande i täten, Bold Eagle utan lucka just nu. Bird Parker provar också. Men vi har 18 Timo K, följt av nummer 3 Call Me Keeper. Här är också nummer 5 Belina Chosselin som är på gång. Bold Eagle finns där bakom också. Han letar lucka just nu, Bold Eagle, han på väg att få den också. 4 Propulsion finns där. Ja, det har löst sig för Bold Eagle, samtidigt som vi har det framme nummer 5 Belina Chosselin. Det är när vi kommer i svängen med 5 Belina Chosselin. 17 Bold Eagle följer det bakom. Långt ner provar 4 Propulsion och nummer 6 Lionel. Men det är nummer 5 Belina Chosselin som leder när upploppet återstår. Då kommer Bold Eagle. 5 Belina Chosselin, en jätteskräll som gör det bra. Bold Eagle upp på utsidan. Och det är total hysteri här på den publiken när Bold Eagle kopplar greppet. Han gör som pappa Reddy Cash. Han vinner loppet 2 år i rad. Han vinner igen, Bold Eagle. Ladies and gentlemen, the eagle has landed. Han plöjer fram som en torped bara bland hästar där, Bold Eagle. Och sen, ja, vilket lopp han fick. Det var ju bara en expeditionsaffär in på upploppet faktiskt. Ja, få en så här bra resa. Det ska ju knappt vara möjligt. Belina Jocelyn var ju fantastiskt bra med dem. Vi trodde han var fast där ett tag, men ja. Alltså, de blir inte fast. Nej, så är det bara. Framförallt inte Frank Nivard. Nej, vilken styrning. Ja, vilket mästerligt signum han sätter på den här Prix d'Amérique-segern. Det är hans hemmaplan. Ja, och det manifesteras också på hur Björn Goop, Pierre Färkryss, Örjan Kihlström, Mathieu Abrivard med flera kom liksom bort i loppet. Krampaktigt försökte de göra någonting, men hela tiden så gynnade Bold Eagle varenda drag de gjorde. Det hjälpte liksom inte. Till slut var det bara han kvar. Alla var så rädda för att vara i dödspositionen, som vi säger, först i andra spår. Så att de var så rädda för den positionen så att de bara förstörde. Kriget där mellan Timo K och Cormie Keeper var ju egentligen obegripligt. Ja. Men de gjorde så just då. Och det är så Patrik, det är i sport. Av många imponerande saker med hästen i bild så kanske det här är en sak. Cool, avslappnad, vet precis vad som gäller. Hur många segrande hästar har vi sett som har fått springas fram till med skötare i med bomull i öronen, ledas, lugn. Här är någonting helt annat. Vi springer vidare till Tony Ryttar. Varsågod, Tony. Ja, alldeles strax här. Jag står med Sebastian Garateau. Vi ska vänta på våran tur här. Alldeles strax. Han säger att än så länge till franska tv-kanalen att hästen är bra. Men alldeles strax är det våran tur. Félicitations, Sébastien. Merci. Super. La deuxième fois. Ouais, deuxième fois. Et puis très, très belle drive de Nivard. Très, très bien drivé. Tu as été peur pour... Au départ, un peu. C'était un peu chaud et il s'est bien, bien défendu. Il a pu passer au bon moment et voilà. Est-ce que c'est le meilleur de France, le meilleur cheval en France en histoire? Je pense que c'est en ce moment c'est le meilleur cheval au monde, ouais. Il est complet, il va toute distance, il veut recocher devant.
Et vraiment, c'est un super crack. Bienvenue à Elite Lopez. On y va. Hein. Et bonjour aux Suédois. Sébastien Gerato, han hälsar så gott i Sverige. Han säger att hästen gjorde ett bra lopp men var superbra körd av Frank Nivard. Han var orolig under vägen men det löste sig. Speciellt starten var han väldigt orolig över. Och nu sa han att nu kommer vi till Solvalla, Elitloppet. Och det är väl bara att tacka och ta emot. Var mycket, mycket glad, Sébastien Gerato. Och lättad tyckte jag också att han var. Ja, det är ju ruskigt tryck såklart när man har en sån här häst. Det är ju fantastiskt att vinna Prix d'Amérique 2. Oerhört kul att han direkt säger att nu kommer vi till Solvalla. Ja, det ville man ju verkligen höra. Så många gånger de har sagt det här nu, att de ska till Elitloppet. Ja. Det är ju... Ja, han utklassade svenskarna här i Prix d'Amérique. Lionel trea. Ja. Vill ni veta en till sak som jag är väldigt glad över? Jag var orolig innan det här loppet. Okej. Okay. Jag tyckte, jag har inte sett allt nu, men jag tyckte att de franska kuskarna höll sig inom lagens råmärken vad man kan känna med sina körspön. Skönt. Någonting som har varit på tapeten under de senaste åren vad gäller franska lopp. Tack så mycket för detta. Grattis till Bold Eagle, till Franck Nivard, till Sébastien Gerato. Fler kommentarer kring loppet kommer. Var med du också på hashtaggen V75 direkt. Vi ses strax. Upploppet från Prix d'Amérique 2017 där Bold Eagle vinner. Och vi vet att många svenska travfans är upprörda på det som hände i den sista kurvan där Belinda Chausselin går ut, som det ser ut på bilderna nu när vi har kikat på dem här i reklampausen. Tight mot Propulsion i den sista kurvan, och det är där bakom som Bold Eagle slinker ut. Vi lyssnar hur det låter i svensklägret. Har du hunnit sett hur det blev med dina hästar, var de kom? Jag tror Propulsion var trea. Nej, Lionel var trea. Trea var Lionel, Propulsion var fyra, gjorde ett otroligt bra lopp med tanke på alla förberedelser. Jag ska höra, det såg ut som man blev väldigt uttryckt i fjärde spår in i sista sväng. Och det var ju ettan och tvåan som tryckte ut dem, så det var ju jäkligt elakt kändes det som. Men skitsamma, vi är skitnöjd med hästarna, jag måste gå och prata. Örjan Kihlström, du har berättat om loppet med Propulsion. Ja, hästen gick jättebra. Vi kom ju lite halv snett på det från start och hamnade långt bak. Och fick ju lite som det alltid blir här, lite sent svar. Det är upp för backen där. Och hästen gick jättebra tycker jag. Det var det någon incident längs vägen som du tycker blev utputtad lite där? Ja, men alltså hemma i Sverige hade det ju inte varit tillåtet. Men här är det ju, var det ju liksom normal körning. Så att det är som reglerna annorlunda helt enkelt. Så att det får man köpa. Man hade ju Bold Eagle i follan där. Han var ju fast. Hade du koll på det? Ja, men det var ju... Basir knuffade ut mig helt enkelt. Och då blev det ju plats åt Bold Eagle också, så att säga. Är du nöjd eller besviken? Nej, det både och. Jag var ju jättenöjd med hästen, men sen hoppas man ju att det ska kunna lösa sig lite bättre med loppet såklart. Men det är klart, de två hästarna som var ett och tvåa var ju fantastiskt bra också. Så det kanske hade varit svårt att slaga dem oavsett så att säga. Men det är klart att vi hade kunnat vara lite närmare om det klaffade lite bättre. Vad tänker ni? Basir och Nivard på, liksom, på hemmaplan så där. De gör lite som de vill och det får man acceptera. Kommer de till Solvalla, då är det de som hamnar uppe på läktaren. Liksom. Jag tror att Örjan kände att han kunde ha gjort bättre i starten. Det var där tredje priset då. Mm. Han fick en bra start i en återkallad, såg jag. I alla fall bättre. Men det är... Man måste ha tur. Bold Eagle vinner till 1,60 vinnarodds för 5 Belinda Chausselin och 6 Lionel N.O. då, som man egentligen heter, blir trea. 193 kronor V4-värdet nere på Vincen efter två avdelningar där. Kommentarer efter Prix d'Amérique. Varsågoda. Kristoffer, vad säger du om ditt första Prix d'Amérique? Jo, men hästen var jättebra. Vi hade lite otur att vi inte kom iväg i den riktiga starten där och vi tappade lite positioner. Annars hade vi nu kunnat vara lite längre fram. Hur långt fram hade hon kunnat varit? Jag tror hon var åtta nu, så hade vi haft lite bättre tur med löpningsloppet så hade vi nu kunnat vara i alla fall en femma, sexa. Kommer igen? Ja. Johnny Takter, lite svart i ansiktet. Hur var ditt första Prix d'Amérique nu? Nej, det är kul att vara med, men jag har en bra häst, det vet jag. Men sen är det tempo, våldsamma tempot hela vägen. Det var
Det var tufft, va? Han kom inte till hans bästa egenskaper, det är hans teknik och en speed, men det var så pass hårt tempo hela vägen så att han hade ingen speed, så enkelt där. Han var trött i mål, så att han får nöja sig, Stefan och PG, med den tredje plats han fick i fjol. Hur störd blir man av de sådana incidenter som det var i starten, Anna Mix inte ville gå? Ja, jag kan inte skylla på det, men det är ju inte bra det, men jag tror han som körde den mest störde faktiskt. Att, det är så bra ytor här egentligen, men jag tror inte den har vållat något problem för någon. Det är ingen bra ursäkt, så att bara så. Jag tror de flesta fick chansen, kanske inte Björn då, men tuff tempo, väldigt bra lopp och det snabbaste loppet hittills. Ett ord om Bo Ligel. Ja, det är en fantastisk häst, men för att jag ska ta till mig dem riktigt så vill jag se dem möta dem på våra 1000 meters banor med teknik och speedryck och på 1600, så att som typ Monomaker Varenne har ju varit uppe och visat det, så jag tar inte riktigt därför i den gruppen än, men att nej, jag vill syna honom på en 1000 meters bana på våra hästar, det vill jag göra, men som på de här banorna är en överlägsen, det bara konstatera, bara gratulera. Får du gå och tvätta dig? Ja, ska jag, hej. Franck, félicitations de Suède, encore une fois. Merci, merci. Qu'est-ce que vous dire de ce course de Bo Ligel aujourd'hui? Bah, j'ai eu la bonne course, hein. J'ai eu un très bon parcours. Je suis parti un petit peu en retrait. Et après, je me suis retrouvé en deuxième épaisseur. Mais en troisième ligne à deux, j'étais bien. J'avais vraiment le parcours idéal. Quand tu dis ça, c'est facile? C'est facile à dire, mais pas facile à faire. Mais tu n'as pas peur de t'effamer? Bah, c'est un petit risque, mais bon, de toute façon, avec ce cheval-là, on n'a pas trop de choix. Il est quand même meilleur quand il court caché, donc ouais, je préfère le courir comme ça, comme était un peu son père. Hein, j'avais gagné un prix d'Amérique avec son père, c'était un peu le même. Donc, c'est bien comme ça. Voilà, ça s'est bien passé, tant mieux. Et aussi, il vient à Elite Lopet. Stéphane m'a dit, Sébastien m'a dit, c'est le vainqueur que je regarde ici. Bah, j'espère. Les courses sont les courir pour les gagner. Så där, då ska vi låta Franck Nivard köra ut i nästa lopp här. Mycket glad. Han berättade om loppet, att han sa att han fick ett bra lopp då. Det kändes mest säkert hela vägen. Jag frågade honom, men när du pratar så där, då får du låta så lätt. Ja, sa han. Det kanske låter lätt, men det var inte så svårt det kanske låter lätt, men det var svårare att utföra. Han kände sig aldrig att han skulle bli inlåst någon gång, och det var väl så att när Basir puffade lite där i sista sväng så kom ju luckan. Han sa också att han hoppas att det var vinnaren utav Elitloppet som vi såg, både hästen och honom själv. Nu ska han ut och förhoppningsvis vinna lopp igen med Jörgen Westholms häst Apollon de Cassis. Björn Goop, några korta ord om Timoko, den hjälten. Ja, han gick bra, men det gick ju för fort. Alltså, han tycker inte om att, så där, att byta positioner, utan han ville hellre bestämma i sitt tempo. Men det var ett för snabbt tempo, eftersom några blev lite nervösa när de hamnade utvänt ledaren liksom, och ville inte ha den positionen. Och då var det som tryck i omgångar på mig, och det är för svårt. Det går inte mot världseliten. Nej, vad säger du om Bold Eagle, och hade du koll på att han var fastlåst med Bold Eagle? Ja, visst. Jo, jag hade koll på de andra också, men det var ingenting jag kunde göra åt det. Så här. Sen är han en fantastisk kusk, Nivard. Det löser sig. Det är ju det de där. De vet att man kan liksom töja på grejerna, och de vet precis hur det ska gå till. Så att de är världens bästa kuskar i det här loppet. Jag tror det är väldigt många där ute som hade hoppats på ett bättre slut för Timoko. Men bara säg ett sista ord om den här hjälten. Han kommer tillbaka. Det är hans sista år. Och han kommer tävla igen om 14 dagar antagligen. Så att han är tillbaka igen. Det är en hjälte. Det är Rocky Balboa. Han gick ner på räkning nu, men han kommer komma tillbaka. På 10. På 10 är han uppe igen. Han har varit förut. Tre saker. Johnny Takte var glad. Konstaterade bara fakta. Björn Goop säger det var några som blev nervösa när de hamnade utvändigt om ledaren. Filip Dorsär med Univerdepan. Och Pierre Kryss med Call Me Keeper. Ja. Och att han kommer igen, Timo K. Det var ju hans sjätte Prix d'Amérique. Han har ju många fina lopp framför sig nu också. Ja, hela våren. Med mer passande distans. Han gör ju sig kanske bäst på 1600 meter eller medeldistans. Så är det. Då så, lämnar vi Frankrike för nu. Dags att vi...